Guys, den här gången ska jag reagera på något lite mer för yngre, alltså lite mer pinsamt blir den här gången. Ja, den här sången vi ska reagera på heter The Big Number Song. Och den här videon jag ska reagera på produceras 10 maj 2011. Shit, när jag släpptes då var jag bara 10 år. Det här ska vara en sång för barn. Den kanal jag reagerar nu på är Kids TV 123. 123. Ja, nu kör vi. Och den har jag länkat i beskrivningen så att ni kan lyssna på den. Nu kör vi. Okej. Mm. Big numbers. 0. Så räknar vi från. Lite pinsamt. Mm. Och så 10 på det. Ja. 10. Det här är mer för barn alltså. Ja. 20. Och sen 21. Det är det jag är nu. 21. Mm. Det är inte, varför det är jag? Det är inte bra. Nej, det är inte ens så bra. 30. Mm. 14 blir sen. Om man räknar med 10 siffror till. Ja. Jag kommer alltid ihåg att jag tyckte den var pinsam nu. Nu vi lärde oss lite siffror på Ringsberg. Mm-hmm. Oh, gud. Gud, där. Den är lärorik för barn, men inte för oss vuxna. Nu det är igen. Ja. Oh. 59, 16. Nu är jag igen. Jag vet inte varför. De har väl tagit med den. Rösten och nummer har väl tagit. Ja. Det är inte bra musikvideo. Nej. Ja, cringe. Ja. Det är väldigt varmt här inne. Ja. Digga igen. Ja. Lite svårt att inte digga, men den är cringe, men ändå diggar jag till det. Fast jag vill typ. Nej. Lite cringe här musiken. Den är inte världs bästa musik. Nu kommer 100. 100. 100,000, 10,000, 100,000, 1,000,000. Mhm. Billion. 1,000,000,000, det är mycket. Det. 1,000,000,000. 1,000,000,000, oj, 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 det är mycket. Mhm. Ja, jag säger nummer och nummer, ja. Jag reagerar på mycket bättre saker än det här, guys. Ja. Mm. Nummer, ja. Men det var denna reaction-video jag vill göra med er idag. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på klockan och dela så missar ni aldrig nästa video. Vi ses nästa video. Kom till om ni vet att jag ska reagera på något mer. Barnsligt. Något mer för barn. Ja, så kan ni kommentera det i kommentarsfältet. Så säger jag gilla och kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan och dela så missar ni all nästa video. Ha det bra. Hej då.